Hej och välkomna till filmen. Jag ska visa när min lillebror kör lite Skylanders. Och i bakgrunden kan ni höra lite, vi håller på att dammsuga, så vi kör då. Vi kommer inte prata så där jättemycket i den här videon. Så nu kör vi. Så där, då får min lillebror filma lite, så kör jag det här. Jag får köra lite nu, så filmar jag. Så tumme upp, prenumerera och kommentera vad vi ska göra på nästa video. Så ja, hej då!